en sida. Ett råd. Ett arbete. En agent. Ett allvar. Ett mod. En ring. En kropp. Ett svar. En timme. En pojke. Ett samtal. En typ. En polis. En skada. En röra. En början. En chef. Ett fängelse. En människa. Ett ögonblick. Ett bär. En planet. En hund. En läkare. Ett kaffe. En telefon. En värld. En eld. En fart. Ett krig. Ett hår. Ett meddelande. Ett kontor. Ett ansikte. En skål. Ett spel. Ett djur. En fest. En mark. En film. En president. En fred. En mördare. En anledning. En farbror. Ett adjö. Ett möte. En dröm. En kontakt.
Ett mål. En vila. Ett beslut. Ett steg. En öl. En meter. En information. En bok. En stad. Ett stopp. En bar. En lunch. Ett skepp. Ett huvud. En kung. En fader. Ett skämt. En säkerhet. Ett uppdrag. En advokat. En minut. En månad. En överste. En lägenhet. Ett ljus. En nick. En å. En bild. En tanke. En hög. En olycka. Ett brev. En make. En grej. Ett spår. Ett glas. Ett hopp. Ett lag. Ett öga. En jul. En general. En baby. En ren. En skel. Ett brott. Ett tecken. En pistol. En röst.